säger vi god förmiddag och välkomna till HT-dagarna, dag 2. Och det är dags för dagens första föreläsning. Och den ska hållas av Helene Wilhelmsson och Stefan Lindgren. Och de ska prata om nya användningar av 3D-printing inom osteologi. Varsågoda. Tackar. Tack. Jag tänkte först presentera oss, för vi är ett lite annorlunda team om man säger så. Jag heter Helene Wilhelmsson, jag är doktor i osteologi och har doktorerat vid institutionen för arkeologi och antikens historia här i Lund. Jag är osteolog och det innebär att jag jobbar med skelett. Först och främst har jag jobbat med människoskelett. Och det här gör jag både på utgrävningar och i labbet. Jag har gjort olika kemiska analyser och sådana saker också. Och så har vi... Ja, jag heter Stefan Lindgren. Jag jobbar numera som forskningsingenjör i Lunds universitets humanistlaboratorium. Och jag är ansvarig för vår 3D-teknik kan vi säga. Så vi samlar in 3D-data i olika, ja, i massa olika forskningsprojekt. Och det är både insamling, det är analys och det är visualisering av 3D-data. Så det är vad jag håller på med. Mm. Och hur kom det sig att vi då egentligen jobbar ihop och har gjort det här projektet? Jo, jag var ute och grävde. Och det var en jättefin solig dag. Och vi grävde och så kom vi ner till ben, såg jag. De andra var lite mer skeptiska till vad det faktiskt var. För det var en oerhört komprimerad och krossad skalle som vi hittade. Så jag bestämde mig för att ta in hela skallen i ett preparat. Där man tar med jorden runt benen också. För att kunna gräva ut den in i labbet. Och inte missa ett enda litet benfragment. Och det var ungefär 8 cm högt, hela skallen, när jag tog in den som preparat. Så jag var väldigt, väldigt komprimerad. När jag satt och grävde ut det här så förväntade jag mig inte att hitta någonting fantastiskt spännande. Men jag ville ändå titta efter spår på skador och så. Det kan man se även om en skalle kan vara väldigt fragmenterad. Det kan vara svårt, men har man tur så ser man. Och jag såg spår av ett vapen. Skarp kant i benet som är orsakad av ett skarpt vapen. Så jag är väldigt nyfiken på vad det var för typ av skada. Om det gick att se vilket vapen det var. Och hur det hade gått till. Så ja, det var så oerhört ömtåliga ben. Så när jag satt och försökte pussla ihop dem. Fast jag hade grävt ut enligt alla konstens regler inne i labbet. I bästa möjliga förhållanden. Så upptäckte jag att de var så otroligt sköra. Så jag skulle inte kunna sätta ihop alla de här benen. För då var risken alldeles för stor. Att det skulle bara se poff. Och var förstört. Att de bara skulle gå sönder. Så med det här problemet kom jag till Stefan och gör det till hans problem. Tack! Och det passar bra för en teknik som vi använder ganska mycket som kallas för 3D-scanning som ni ser på den vänstra sidan här. Eller ni ser inte speciellt mycket, men ni ser en laserstråle och det är det viktigaste. Så det är en apparat som sveper över föremålet med en laserstråle och mäter liksom avståndet. Alla punkter som den träffar mäter den avståndet till. Och så snurrar liksom föremålet runt så man får det från alla vinklar så här. Och till slut så har man en virtuell, tredimensionell modell av föremålet. Så jag tänkte att om vi skannar in alla de här ömtåliga benen och så har vi dem i datorn istället så kan Helene sitta och jobba med det i datorn. Och det, vi har inte gjort det här tidigare så vi tittar lite grann på hur man gör i rättsmedicin och sånt där. Och de jobbar ju oftast med CT-scanners. Det är inte samma sak som en 3D-scanner men du kan få ut 3D-modeller även från en CT-scanner. CT-scanner tittar ju in i det, men det gör liksom skivor av kroppen som den lägger på höger så får man en 3D-modell av det. Så vi utgick lite grann från hur de jobbar när det gäller upplösning av materialet och sådär. Och för att bestämma hur vi skulle göra. Så vi skannade in alla de här små fragmenten och de stora fragmenten. Och så gav vi dem till Helene och så visade vi henne programmet och hur man skulle göra. Och sådär. Och så bad vi henne att sätta ihop det. I datorn, alltså virtuellt. Och det gjorde Helene. Det blev inte alls bra. vi tittade, hon gjorde 3 olika sammansättningar. Och då tänkte vi, ska vi jämföra de här. Så vi tog ett av benen som en utgångspunkt. Så att det var i exakt samma position i alla de 3. Och så kollade vi var de andra benen hamnade. Och det för er kanske inte ser så tydligt på den här bilden. Men här är det faktiskt ben som borde ligga precis överlappa varandra. De ligger i flera olika lager istället. Så även om Helene hade 3 som hon tyckte perfekta sammansättningar helt i... Helt perfekta. Ja.
förlåt, helt perfekta sammansättningar i den virtuella miljön. Så när man jämförde dem så var det tre helt olika. Och då visste jag inte riktigt vad beror det här på, att Helene är väldigt dålig på det här. Men det trodde jag inte. Men det är också ett problem att man osteologer, de är verkligen så att jag vill känna på det, jag vill hålla och passa och trycka och så. Och jag fick flera gånger stoppa Helene från att köra handen genom skärmen. Liksom. Man satt och försökte rätta dem. Och vi provade till och med någon slags haptiskt instrument som man kan ha. Alltså så att du kan känna det virtuella föremålet och passa ihop det sådär. Så det, vi körde på det också. Och det blev ändå en så här fel. Så vi vet inte riktigt vad det var som gick snett där. Men då tänkte vi, okej, vi får kolla detta då. Vi tar benen vi har skannat in och så printar vi ut dem i en 3D-printer. Så man får den liksom... Man får något som Helene kan hålla i. Så inte förstör fler skärmar. Så de kunde liksom passa ihop dem. Så vi skrev ut på en 3D-printer alla de här fragmenten. Gav dem rent fysiskt till Helene så kunde hon få testa där. Och då... Ja, då testade jag först att sätta ihop de här plastutskrifterna vi hade från 3D-skriven och passa ihop dem. Och så såg jag att det blev inte så himla bra heller. Och så jämförde jag med hur benen faktiskt såg ut och hade dem bredvid. Och då såg jag att det ser ju helt olika ut. Det är helt olika saker som jag försöker passa ihop. De passar inte ihop. Det är två helt olika versioner av egentligen från början samma sak. Så det funkar inte eftersom den här utskriften och den digitala modellen vi använder, det passar inte. Det är inte tillräckligt välupplöst. Och vad gör vi då? Då började jag titta på det. Då fick vi gå tillbaka till det vi hade gjort från början och titta på modellerna så hur det såg ut. Och när vi då tittar på det som vi hade skickat till utskrift och sen så tittar vi på originalskanningarna som vi hade gjort, så kunde vi konstatera att de här två bilderna är alltså samma ben. Alltså. Vi kunde konstatera att det var ganska stor skillnad på dem. Så det visar sig egentligen att det vi utgick ifrån, nämligen att vi skulle köra som medicinerna gör med CT-skanningen. En CT-skanning har inte tillräckligt hög upplösning för att göra precis det vi ville göra. Och det är ju inget problem. Alltså, CT-skanning används ju egentligen för andra saker. Och för deras syfte så funkar det ju alldeles utmärkt som det är. Men för det vi ville göra så fungerar det inte alls överhuvudtaget. Så då tänkte vi, okej, då tar vi de absolut mest högupplösta benen vi har och så printar vi dem istället. Så tillbaka till printern. Bara för att testa att det funkar. Och i det läget så börjar jag också fundera på, för ett problem med 3D-skanningen är att den samlar in så otroligt mycket data. Så att det kan vara svårt att sitta och jobba med dem på datorn om du inte har en fantastiskt bra dator. Så jag satt och funderade på hur ska vi göra detta så Helene kan sitta i datorn och jobba ihop med det. Sen plötsligt så, alltså vänta nu här, stopp och kaos. Så det är inte det som är problemet. Det ursprungliga problemet var ju att hon ville prova att passa ihop bitarna. Så vi kunde egentligen helt och hållet strunta i den där. Sitta och pussla ihop det i datorn-biten. För att vi tar in det i datorn och skriver ut en kopia. Och det var det vi egentligen ville. Och när vi fick ut det så kunde du testa med de nya versionerna. Ja, vi tog ju en liten risk där också. För när man gör en 3D-utskrift så tillför det ju också på sitt sätt en ytterligare bearbetning av den digitala modellen. För 3D-skrivaren kan fungera på olika sätt. Det finns olika sorters 3D-skrivare. Att de skriver och gör liksom en liten tråd som de lägger ut så här och svetsar samman. Eller att de fräser ut till exempel. Så det kan också ge olika upplösning. Så vi testade med en av dem som är bra men ändå överkomlig pris. För det finns jättedyra tekniker också. Och vi tänkte att när vi gör det här så ska det vara någonting som man faktiskt kan använda i slutändan. Hoppas vi i alla fall. Så vi testade en utskrift. Och nu testade jag att passa ihop med benen direkt innan jag satte ihop skallen. Och det funkar helt perfekt. Så, då gjorde vi till slut så att vi pusslade ihop hela skallen. Så jag kunde se den för första gången.
Det är liksom hela grejen här. Alltså, det man hittade var en sammanpressad skalle som var 8 centimeter tjock. Där det inte fanns en möjlighet att se någonting. Nu har vi från de fragmenten kunnat få ut någonting som man faktiskt kan titta på. Ja, och det hade jag inte kunnat göra med benen i det skicket de var. Då hade jag behövt behandla dem på en massa olika sätt. Och då hade man förlorat möjligheter att göra framtida analyser på dem. Så jag ville göra det här experimentet som någonting som man kan upprepa igen. Och just då genom att printa det, då fick vi ut hela skallen så jag kunde se exakt hur skadan såg ut och hur den löpte över skallen. Och det gör att jag nu vet mycket mer om vad som har hänt. Från början när jag bara kunde se små delar av skadan och inte samtidigt, så var det väldigt svårt att avgöra om det var ett eller flera hugg av ett vapen. Men nu när jag kunde sätta ihop och se hela skallen, och skallen har ju en komplicerad form, den är ju en sfär. Så när någonting går in i en sfär så träffar det på olika punkter. Så det kan vara väldigt svårt att se om det faktiskt är en rak ägg som har gjort det här hugget, om man då inte kan se skallen i sin rätta geometri. I 3D som vi alltid vill göra, osteologer vill alltid hålla i saker, titta på saker, vända på dem. Och det kunde jag göra med den här utan någon som helst risk. Jag kunde studsa den på golvet om jag ville. Det är bara plast. Och vi kan skriva ut en ny i värsta fall. Så då kunde jag avgöra att det här är ett enda yxhugg som har tillåtits den här unge mannen. Och det har löpt över hela sidan på huvudet. Ända här uppifrån och hela vägen ner här i princip. Så det är en väldigt lång ägg. Och det som man ser med sprickningen, som man kan se lite grann här faktiskt. Ja. Här uppe har det spruckit på så att utsidan av skallbenet har spruckit upp. Det är också typiskt för den här typen av ägg som är en yxa. Det här är en rekonstruktion av en yxa som skulle kunna funnits vid den här tiden. Det finns lite olika varianter på yxor, så det är svårt att säga om det är exakt den här. Så skulle vi behöva göra ett experiment. Och det kan ju säga att det är vi ganska intresserade av att göra så småningom. Det är inget som vi kommer att göra just nu, men som en vidareutveckling av det här också. Så, ja, vad tillför det här egentligen då? Vi har lyckats lösa vad som hände den här personen som dog för 1500 år sedan. Det var en yxa som han fick i huvudet. Men vad tillför det här egentligen? Det vi har visat med det här, det är att 3D-printning som innan oftast har visats upp för effekt, när det gäller osteologi i alla fall. Man har visat upp benen för att det är effektfullt. Och man kan se dem och titta på dem. Och, ja, det blir lite häftigare än en vanlig bild bara. Men vi har faktiskt använt det för att göra en vetenskaplig analys också. Att ta mått på skadan och kartlägga den. Och det här hade vi inte kunnat göra i övrigt på något annat sätt. Utan bara när vi kunde trycka ut det i det här plastmaterialet som var så pass hållbart. Vi skulle kunna använda det här också för att göra experiment. Vår utskrift. För man kan nämligen printa ut i material som påminner väldigt mycket om ben. Och i vanliga fall när man gör sådana här experiment inom rättsmedicin så använder man något som ser ut som en vattenmelon och så hugger man i den. För att se hur olika vapen ger olika typer av skador på det simulerade benet då som man har gjort. Och det funkar jättebra när man har individer som har slutna skallar. Äldre individer. Men det här är en väldigt ung individ. Han är bara mellan 17 och 19 år gammal. Så han har fortfarande kvar sina skallsömmar öppna. Så när han får ett hugg i de här benen så kommer kraften att fördelas ut efter sömmarna och sprickningen blir annorlunda. Också att hans ben är väldigt tunt för att han är så ung också. Så det spricker också annorlunda än vad de här standardreferenserna gör. Som man brukar använda när man gör sådana här undersökningar rättsmedicinskt. Så det här möjligheten att göra sådana experiment är väldigt givande för oss. Men jag tänker mig att även rättsmedicin i förlängningen skulle kunna ha intresse av det. Vi har också visat... Ja, det är just det här med 3D-printing går extremt snabbt framåt. I bara de senaste åren så har det kommit en mängd med olika typer av printer och olika typer av tekniker. Och de har ju också rasat kraftigt i pris och de är liksom de är affordable som heter nu för tiden. Nu finns det till och med liksom typ desktop-printern som du har bredvid din dator på skrivbordet där du kan bara trycka Ctrl-P och så skriver den ut ditt föremål. Och det kan man ju se att det här är ju en teknik som ändå fortfarande är ung så att säga. Så att det kommer ju hända väldigt, väldigt mycket.
Speciellt kan jag tänka mig just när det gäller material, att den kan skriva ut i nya printar kommer att kunna skriva ut i vilket material den vill. Och det är ganska intressant, för då kan man göra väldigt mycket saker. Det är också en fara kan man ju konstatera, för plötsligt kommer man ha massor med föremål som är, alltså man hittar något fint föremål och sen så gör man en kopia av det och så en kopia av det och så en kopia. Plötsligt, hur mycket som helst, och jag avundas inte framtidens arkeologer som ska jobba med det. Det kan ju också vara ett problem. Vi pratar mycket om open data, att man ska dela med sig av datan så att forskare runt hela världen kan använda den. Men vad händer om någon laddar ner en modell, gör en liten ändring i någon historisk artefakt och sen skriver ut den som en nästan perfekt kopia med den lilla ändringen? Så plötsligt, det kan leda till lite problem också. Men vi försöker att undvika att titta på det. Vi ser på vilka fördelar som finns. Och varför har vi lyckats göra det här? Vi tillhör ju inte samma institution. Det är inte så att vi springer på varandra i det här stora universitetet bara sådär. Utan det är tack vare att det finns någonting som heter Lunds universitets humanistlaboratorium som välkomnar forskare med lite ovanliga forskningsfrågor som gärna integrerar med nya metoder och tekniker. Så vi hade möjlighet att göra det här projektet ihop. Så det är syftet med humanistlabbet, just att det finns, det är en forskningsinfrastruktur som riktar sig mot alla forskare men har fokus mot humanistisk forskning. Så att, där finns det utrustning och där finns det kunnande för humanistiska forskare att bredda sina undersökningar genom att använda teknik som de kanske inte hade använt annars. Och just 3D-tekniken är någonting som fler och fler vill använda. Men den är väldigt idealisk för osteologi, måste jag säga. Den funkar perfekt för gamla ben, helt enkelt. Ja, det gör den absolut. Och det är just det, i och med att vi har den här gemensamma plattformen där vi kan mötas, så kan vi också jobba tvärvetenskapligt. Man har försökt göra liknande experiment runt om i världen, och än så länge finns det inget som är publicerat, som jag har sett i alla fall, som är riktigt vad vi gör. Och jag tror det beror på att vi har haft den här möjligheten att diskutera tillsammans och varit specialister på olika saker och kunnat enas om en forskningsfråga och utifrån den utvecklat metoderna, istället för att ta till exempel från rättsmedicin hur de gör rakt av. Ja, så vi är väldigt nöjda med det. Jag tror det var allt vi hade att komma med. Så är det några frågor så är ni välkomna.